Då kör vi 2 mil nu då. SS2 i Offerdal. 2011. 3, Kjell, Kello. 2, 1. 120 full höger 80. Svag vänster över krön 60. Svag höger över lyft 80. Medium vänster minus 120. Medium vänster minus 120 alltså. Lyft full höger 80 feldoserad. Tvär vänster plus över krön till krön. IK höger minus 40. Medium vänster 50. Full höger över krön 100. Full höger över krön 50. Medium vänster minus. Svag höger över krön till medium vänster plus. Svag höger till svag vänster minus 80. Svag vänster till svag höger minus halvlång. Nyper K plus. Öppnar och nyper över krön. Omgående K vänster nyper. K vänster nyper. Jag kommer efter långt. Krön svag höger minus över krön 40. Krön i K höger plus. K vänster över krön nyper 50. Tvär vänster minus över krön till K höger över krön 50. K vänster plus nyper över krön, medium höger över krön. Medium vänster plus öppnar över krön 50, tvär höger till K vänster plus 40. Tvär höger minus 50. Medium höger över krön, krön. K vänster plus varning, K höger minus över krön 40. Är jag med? Ja, det är perfekt. Kom igen. Tvär vänster halvlång, nyper K 40, krön 50 till K höger plus halvlång 80. Tvär vänster minus över krön 60. Medium höger minus, svag vänster över krön, dubbelvarning 80. Medium vänster minus, öppnar över smal bro 100. Alltså medium vänster minus, öppnar över smal bro 100. Krön 80. Tvär höger minus, öppnar halvlång till medium höger plus. Alltså medium höger plus 50. Svag vänster nyper minus upp till kort tvärhöger minus över lyft till svag vänster. Kom igen. 40 medium höger minus över lyft till svag vänster minus 50. K vänster trångt K höger minus till K vänster minus halvlång och nyper något över krön. Till K höger plus öppnar och nyper över krön. Omgående öppen vinkel höger i vägskäl. Full vänster 80. Det är bra, Britt-Marie. Full höger över krön till svag höger minus 120. Så, alltså svag höger 120. Medium vänster 150. Svag vänster över krön 100. Krön 150. Medium vänster minus över krön 120. Varning, vinkel vänster i vägskäl. Trångt i K höger. Alltså vinkel vänster i vägskäl. Trångt i K höger. Svag vänster minus 100. Svag vänster 60 varning. Kort vinkel höger över krön 40. K vänster minus 50. Gupp till varning. Alltså gupp till varning. K vänster minus.
Svag höger över krön, 80 över gupp, varning. Kort vinkel höger över krön. Alltså varning, kort vinkel höger över krön. Medium vänster minus, öppnar 40. Medium vänster minus, öppnar 40. K höger minus. Till K vänster halvlång nyper i tvär höger 150. Medium höger 60. Alltså medium höger 60, K vänster 60. Medium höger plus över krön 60. Svag höger, svag vänster minus över krön, svag höger sprätt, svag vänster 30, vinkel höger i vägskäl. Till svag vänster minus 80. K vänster minus ner 100. Alltså K vänster minus ner 100. Full vänster vid lada 150. Varning medium vänster plus till medium till H0 höger i vägskäl. Till svag vänster minus 200. Alltså svag vänster minus 200. Svag vänster minus 200, alltså full höger 800. Alltså full höger 800. Varning, svag höger, vinkel vänster i vägskäl, bom. Alltså svag höger, vinkel vänster i vägskäl. Där framme. Bom 60. Den kommer väl någon. K vänster plus lång 40. Tvär höger lång nyper till K vänster plus nyper 40. K vänster plus nyper 40 alltså. K höger 120. K höger plus till full vänster lång nyper tvär minus. Så nyper tvär minus alltså 100. Full höger över krön 100. Medium höger 50. K vänster plus lång 60. Medium vänster. Alltså medium vänster krön till tvär höger minus 50. K vänster minus ner 100. Tvär höger minus 50. Medium vänster plus halvlång nyper och nyper något 60. K höger 80. K vänster minus 120. H0 vänster i vägskäl. Svag höger minus. 60. Så här har vi alltså svag höger minus 60. K höger minus 60. Tvär höger minus över krön 80. Svag vänster 50. Alltså svag vänster 50. Medium höger minus öppna lång till tvär höger minus 40. K vänster öppnar och nyper. Och öppnar halvlång 50. K höger minus 60.
Tvär höger till tvär vänster plus. Alltså tvär höger minus till tvär vänster minus. Till medium höger plus lång. Till medium vänster minus 150. Full höger 60, K vänster plus. Alltså full höger 60, K vänster plus 50. Svag höger 60. K höger till K vänster. Dubbelvarning. K höger plus smalt över obroad bro. I K vänster 150. Medium höger plus 40. Tvär vänster upp 80. Medium höger plus över krön 60. Svag höger minus över krön till K vänster nyper minus. Alltså K vänster nyper minus 50. Medium höger plus 100. K höger 50. Svag vänster minus till medium höger plus halvlång. Till svag vänster över krön 50. Svag vänster minus över krön till K höger minus. Upp till föll höger över krön 80. Svag föll höger över 80. Svag höger minus över krön i tvär vänster minus. Upp nyper över krön 60. Medium vänster plus över krön nyper 50. Tvär höger plus upp till krön i svag vänster minus ner och upp 100. Medium höger över krön 60. Svag vänster över krön nyper K plus 60. Svag vänster minus över krön i krön 50 alltså. Vänta, K höger här var det någonting. Det missar du. K höger minus. Ja. Svag vänster över krön i krön 50. Svag vänster minus över lyft ner 60. Tvär vänster plus 50. Krön 80. Full vänster till K höger minus 100. Svag vänster över krön 40, K höger plus nyper minus 100. Full höger över krön. Medium höger plus 80. Är jag med? Ja. Var är jag med? Här kommer medium höger. Medium höger plus 80, tvär vänster 250. Svag höger minus halvlång 120. Tvär höger halvlång 120. Medium vänster över litet krön halvlång 50. Alltså medium vänster över litet krön halvlång 50. Svag höger minus över krön lång 120. Över litet krön. Svag vänster minus halvlång nyper. 50. Medium vänster 100. Alltså medium vänster 100. Tvär höger minus nyper något. Till svag halvlång nyper K plus och öppnar. Upp 60. Krön 40. Svag vänster minus 150. Medium höger minus öppna lång 50. Tvär vänster plus halv lång 60. Svag höger minus 50, krön förbi älgtorn 200.
Alltså 200 här. Medium vänster 60. K höger plus 80. Medium vänster 50. Medium höger till svag vänster över krön. Nyper medium plus. Alltså medium plus. Kom igen. 250. Ja, det var vänster, förlåt. K höger plus halvlång 200. Oj, vad feg jag var nu. Tvär vänster minus halvlång 200. Jävlar. Medium vänster över krön lång ner 40. K höger halvlång öppnar lång. Till medium vänster plus över krön halvlång upp. Alltså upp till svag höger minus över krön genom bom. Mål. Ner till svag höger 50, medium vänster plus halvlång 50. Där. Bra gjort. 227. Ja. 227. Det gjorde 50, bra. 227. Ja, den här gången var det väl bra. Ja, jamen. Fan vad bra det gick. Ja, kul. Du ser, det är bättre och bättre. Nej, nu var jag med hela tiden. Ja. Det var inte så långt efter Trepula här som du ser. Nej, jag såg snöröken. Ja.